Ja, nu har du en fin leksak som du kan tugga på. Ja. Ja. Ja, oh, it's fighting back. Oh, no. Ah, got it. Yes. Nu kan man tugga ordentligt. Ja. Så fin och så duktig. Ja. Vilken gullig vovve. Vilken gullig vovve du är. Ja. Man kan se Mattis också. Ja. Ja. Rolig.